Då kan du bläddra till varningarna. Och vara med tidkortet. 3, 2, 1. Oh. Oh, jag bromsar sen. Jävlar! Det är hög. Thank you for you. Jävlar! Oh, satan! Åh, vad brett det var där då! Ah! Fuck! Ah! De måste ut. Har du åkt med någon grus runt där eller? Ser du på bromsåket? Ja. Det är för det kommer mellan fälg och... Då är vi på rallytävling Bruksvängen 2022. Hallstahammar, man skulle nästan kunna kalla det för hemmaplan. Vi bor bara typ 20 minuter härifrån. Och sträcka 2 som kallas för riset. Ja, där har jag sladdat en del i mina dagar. Vi håller på att gå igenom roadbook nu. För det är inga noter idag. Utan vi har en roadbook. Vilket gör att vi... Gurra kommer läsa sånt här då. Gurra kommer läsa vinklar och varningar. Det är det som kommer finnas. Är det höger 3 till vänster 4 öppnar såna grejer, finns inga sådana noter, alla kör under samma omständigheter. Ja, precis. Sträckan kallas för paradiset, aldrig kört. Så det ska bli väldigt spännande, sträcka 2 som sagt riset, sen kör man de 2 en gång till då. Bilen som ni vet, den är renoverad, planad, alltihopa är gjort i toppen och sådär. Så att... Vi hoppas på att det inte är något krångel. Exakt, det får ju tävlingen avgöra. Det är 20 minuter till start. Så vi ska inte babbla så mycket utan vi ska egentligen klä på oss och hoppa in i bilen. Känns riktigt kul. Riktigt kul, ja. Jag är svintank. Ja, men. Usch, jag mår illa, jag är så taggad. Då har föråkarna precis åkt iväg. Det betyder att det är ungefär 5 minuter till våran start. Det börjar pirra till lite. Spänner ut bältet lite. Så drar man åt det precis innan man ska ut på sträckan. Det här kommer bli riktigt kul. Det blir mycket bredåkning idag. Hoppas GoPro är med oss idag med både ljud och bild. Det har strulat massor. GoPro blir helt puckad av att det är ljust ute och mörkt i bilen och vet inte riktigt vad den ska göra. Förra tävlingen körde den på helt manuellt. Det var ännu sämre. Nu kör vi full auto, får vi se hur den beter sig. Sen är det ju ett break i mitten här och då skulle vi kunna justera lite om det så att det lirade perfekt. Men hur tätt är de här? Vi ska köra... 1 minut menar du. Inte mellan bilarna, alltså när vi har åkt... Den här första svängen som du aldrig har åkt. Hur långt är det till vi ska köra den svängen som du har åkt en gång? Och då åker vi direkt vidare dit. Ja, från mål. Då får vi tidkort och så åker vi direkt dit. Jaha. Och så startar det igen med en minut mellan dem där. Och sen åker man tillbaka hit? Japp. Och sen båda igen sen. Så nu blir det åka av. Nu kör vi. Flytta på dig. Ja, men det är 10. 10.38. Ja. Det är bra det. Ja. 20 sekunder. 3, 2.
1. Snabb sträcka. Wow. Det här är det dammar. Ja. Full gula. Oh. Oh. Det är nästa varning, då kommer det en massa timmer och stenar och skit. Ja. Åh, jag bromsar sent. Jävlar! Jag trodde vi skulle dö. Ja, jag trodde att det var vänster först. Då ska det vara mål. Snabb vända, runda. Jävlar, det gick bra ändå tycker jag. Ja. Ska man ge den här? Gud vad mycket att den där linjen har. Ska man ge den här tror du? Ja. Oh, mycket att den där linjen. Åh, vad kul det var. Ja, det gick riktigt fort. Vad trodde du där det var sten och timmer? Alltså att det inte svängde så mycket. Nej. Varför det drev åt sidan var ju för att jag gav så mycket broms. Tack. Tack. Ja, dags för sträcka 2. Riset. Mycket hinder ytter. Men det är bara att hålla i. Ja, tror du vi ska fylla på igen? Med vilken tid? Nej, han verkar skriva här. Ställa på launch. Vad är det för att fas då? Vänster. Hur fan såg den ens? 3, 2, 1. Man börjar på asfalt i alla fall. Okej, Gurra. Dra åt bältena nu, för det är kringligt och krokigt här, vet du. Och så upp med rutan en bit. Nu blir det åka av, vet du. Ja. Kommer det en start om 200 meter, en kraftig vänster. Kommer den jättevänster snart. Här kommer den jättevänster. Det är höger. Det är höger. Här nere är det lurigt. Ja. Kom ner. Det var oss. Ja, ja. Nu går det undan. Går det undan.
här jag sprutar ner dem som fan. Här nere är det också klurigt. Ja. Men det går. Det går. Nu kommer den där sten ytter efter vänster över krön. Okej. Okay. Om 800 meter. Det kommer varning här. Ja. Sten ytter efter vänster över krön. Yes. Dubbelvarning. Kom igen då! Jävlar vad det small i gropen. Ja. Blinkers hoppar ju igång. Nej, torkarna. Mm, torkarna. Mål efter sträcka 2. Väldigt bra tid där. En sekund efter snabbaste bok. Och total 4 ligger vi nu. Vilket känns askul! Ja. Total 4 och då var sträcka 1 jävligt försiktig. Ja. Så det finns mer att ge. Det gick upp i temp när vi stod och köade. Ja. Eller inte gick upp, alltså... Det här är normalt, då liksom klämmer upp hit och här är max. Så det var ingen fara så, men han var på väg lite uppåt där. Så att, men ingen kokning och något konstigt med styrningen. Jag plonkar lite. Ja. Annars, det är bara hålla i. Nu ger vi oss ut på sträcka 3. Då drar vi åt bältet. Oj. Så där. Nu ska jag ingenstans. Nu börjar man bli lite per. Mm. Oh. Han är på tjuvstarta. Mm, bilen hoppade till. Jag ska försöka startas bredvid spåret. Vad blir det då? 12.30. Eller hur? Mm. Ja. All right. Är du redo? Kör. Försöker vi köra lite fortare den här gången? Ja då. Oh, jävlar! Oh, jävlar! Oh. Två hjul! Det där var nära! Satan! Bra bara. Jag känns lite dum nu. Ja. Ja. Det här är full gas. Han orkar inte riktigt nu. Någonting hände säkert. Vi försöker väl i alla fall. Ja. Oj. Fan, går den inte för? Nu kommer den här dubbelvarningen med stenar och... Här var den här, ja. Hade vi förra gången på den här, kommer du ihåg? Ja, men det här var, den går inte som den ska, bilen. Hör du, den går på 3. Ja. Okej, okay. Vi gick i diket på första sträckan.
rejält. Och sen efter det tyckte jag att vi tappade power, vad säger man? Effekt. Genom hela sträckan. Så jag trodde att vi slet av något i diket. Jag hoppade av här nu i vägkanten och kollade. Den var tät under, ingen soppaläckage. Tänkte jag slänger en kik under huven, jag kollar blåsan om den hade spruckit eller något sånt där. Och då hittade jag att den fjärde tändhatten, den var av helt enkelt. Eller inte på längre. Och den här metallen där i hade liksom lurkat upp sig. Så jag klämde den allt jag hade med händerna och tryckte dit den. Så nu har vi fyra cylindrar, men frågan är om det räcker, om den sitter kvar där. Mm. Så att det gick ju inte att få någon kanontid. Vi hade tänkt köra in tid så att vi fick pallplats. Ja. Men nu verkar det, nu kommer vi ligga typ 6 eller 7 eller någonting. Vi var upp och nosade lite. Ja. Men fan jävla motorstrul alltså. Jag var alldeles för övermodig i första böj där också. Det. Oh, yeah. Jag tänkte att nu klotar vi. Ja, jag tänkte att vi skulle rulla. Mm, ja men för att den var så det långt ner. Så fort. Och det bara njå i karossen. Man hörde hur det var kört. Jaha, det hoppas jag. Hoppas någon i kurvan fick det. Då har ni troligen redan sett det. Hoppas på pallplats, men det ser inte ljust ut. Oh, vi har lite att stå i om vi ska vinna idag, det kan jag säga. Det kan vara fler som har gjort tabbe också. Jo, så är det. Men oftast går det snabbare på nästa sträcka. Jag kommer göra mitt yttersta för att köra en bra sträcka och inte åka av. Vad är det på att bli? Här är höger ettan. Åh, jag var beredd att vara där då. Måste ur och varna. Måste ut. Och vinka ner den andra bilen. Klipp ur ditt headset. Längre. Där typ. Eller? Ser de den då? Så att de håller ut lite, tänkte jag. Ja. Precis, vid deras spår. Om ni undrar varför det ser så här. Så är det för att vi har kört av här. Alltså!
Jag har inga ord. Det är för djupt. Ja, det är för djupt. Vi var så nära, vi har ju åkt. Vi har åkt i diket typ. 30 meter. Jag måste stoppa GoPro också. Ja, jag berättar snart vad som har hänt här. Kaos. Där gick vi av. Och så låg vi i diket hela vägen dit bort. Vi stoppade och hoppade och krånglade. Alltså. Undrar hur hela den sidan ser ut nu. För det sticker ut så här bergshällsgrejer. Det enda jag kan säga är att det är 100% ett förarmisstag. Jag blev för modig, vilket gjorde att jag kom in på ett för ivrigt förhäng. Jag lyckades aldrig häva förhänget. Och det resulterar i att jag kommer in åt fel håll i kurvan. Och framhjulet petar ner i diket. Och ja, jag höll järnet för att försöka rädda den. Men vi kom aldrig. Nej. Höll du tvåan stund? Ja, tvåan. Pedalen i botten. Och sen försökte jag hitta fäste. Jag jassade, men det är helt omöjligt. Så att... Jag vet inte, arg. Alltså, hörde du när jag skrek här borta? Ja. Allt jag hade. Man blir så besviken på sig själv. Så jävla onödigt. Fan, är jag sämst eller? En inner. Ja, exakt. Det var inget tokrull, nej. Vad gör ni? Vi står inne i kurvan och hoppas GoPro-material kan avslöja något. För att det är 100% mitt fel och jag lär ju försöka lista ut vad jag gjorde. Nu är frågan om vi ska gå tillbaka. Jag vet inte hur långt det är till morgon. Jag har för mig att det inte är långt, nej. Igenom den först. Jag måste dra igenom allt. Hallå grabbar. Ja. Det är bra. Tack. Jajamän. Mycket trasigt på detta. Han gled mycket under det här så att vi får se. Ja, vad bra. Men du får hjälp på båten. Ja. Visst. Ha det fint. Hej då. Hej. Du orkar inte Adam. Jag ska bara klättra in. Ja. Där borde vi kanske gå. Yes, sidan är hel. Är den? Ja. Det ser inte ut som att det var varit i dike. Du ser vad lite det behövdes. Ja. Hade vi haft publik på plats hade vi kommit upp. Där har han dragit i stenarna. Ja. Åh, dörren. Åh, han är lite ful. Ja, här har jag tagit största smällen. Ja. Fälgen har tagit all stryk. Ja, då kan du springa och hämta alla trianglar så. Åker vi vidare till mål. Där har han käkat upp lite metall, ja. Ja, tack för hjälpen. Jag gjorde lite. Ja, ja, fint. Tack. Ja, och jag vet helt ärligt. Alltså så här, jag har analyserat klippet 200-300 gånger snart känns det som. Och så det enda jag kan se det är att om man jämför med första gången vi körde sträcka 2 och andra gången vi körde sträcka 2 så bromsar jag senare andra gången för det är ett krön. Sen går det höger, omgående, vänster. Och det man hör det är att i krönet så låser jag upp hjulen helt. Och då tror jag att när hjulen sen är på rull då verkar det som att han kommer lite mer förhäng än vad jag har förväntat mig. Och i och med att jag är rädd att jag ska snurra
åt höger så rattar jag emot max. Och då kommer ju returen direkt. Och då rattar jag emot max åt andra hållet för jag känner att returen blir för tidig. För att vi är inte i kurvan än när vi går över åt vänster. Vi är före kurvan. Och hinner inte rätta ut den, vi hamnar i diket. I bok får man inte köra diff, vilket gör att det hjulet som hamnar nere i lersunken där, det bara spinner och spinner och spinner och spinner. Jag försöker leta fäste, men det sticker ut bergshälla som hugger tag i bilen. Och på den vägen var det. Så vi hade en stabil fjärde plats. Och vad det såg ut som så hade vi en riktigt bra tid på sträcka 4. Men som sagt, vi tabbade oss även på sträcka 3, så det hade inte räckt till. Nu har vi bara kört 4 rallytävlingar, så vi ska väl inte bli för ivriga. Men det är så lätt att bara vilja lite till när det är så nära. Men vet ni vad? Det är bara att komma igen. Alla gör misstag. Så att, då ni ser här. Riggen är uppe, jag tränar svenska noter i Dirt Rally 2. Brukar komma lite videos på bonuskanalen där. Vi har en bonuskanal som heter Adam Myllylä som ni kan följa. Det är lite behind the scenes, lite business, vad vi gör och grejer. Spana in den. Vi ses. Hej!